Opazni, Alan Mobrow, vaknet til en underbar sommardag. Och kanske fler gjorde som jag att fick äran ut av min morgonkaffe i solskenet. Ja, härligt. Äggdagskaffe. Men du fick äran ut av något annat i solskenet. Ja, brukar vara mjölk, men idag blir det vatten. Och dagens tema är Gud ser alla. Ja, jag vet att Gud ser alla, för vet ni vad jag försökte göra? Jag försökte leka kurragömma med Gud. Han såg mig hela tiden, han hittade mig hela tiden. Och jag tyckte det var lite svårt att hitta Gud, för han är osynlig. Men, så det är sant, Gud ser alla. Mm. Kul lek. Mm. Det är bra. I alla fall, Gud ser alla. Och det är det kommer handla idag, att Gud ser dig idag. Det kommer handla om att du är värdefull. Att du är unik. Att Gud har gett oss alla gåvor och talanger. Men inte bara det att vi har fått så mycket av Gud. Utan att han vill att vi ska använda det. Vi ska göra något gott av det som Gud har gett oss. Mm. Och ja, gåvor och talanger. Kristina. Jag vet inte, jag blev lite ledsen när vi pratade om det. Jag vet inte riktigt vad jag är bra på. Jag trodde jag var bra på siffror. Du är väl bra på siffror? Jag trodde jag var bra på siffror, så jag tänkte att jag skulle försöka räkna så långt jag kunde. Jag tänkte att jag skulle kunna räkna till 10 000. Jag kom bara till 3 600. Så jag är inte så bra på siffror som jag trodde. Det var lite samma här. Jag tänkte, fan, har jag fått en dolt talang eller så? Och då, jag kom på en, att jag är väldigt bra på att uppmuntra upp mina barn där hemma. Alltså ni vet när de ska väckas på morgonen eller när de är lite ledsna. Men det visade sig att jag muntrar inte upp dem alls. De blir ännu mer arga och irriterade på mig. Så att, det var ju lite sådär med min talang. Jag kom på en sak som jag kan. Är det någon som kan göra så här? Suga in näsborrarna. Kan ni in i alla fall, till vänstra. Det kan du inte. Kan ni det barn? Är det några barn som kan det? Kan du det? Wow, vad bra! Sen frågar jag Anna Sofia, är det något jag är bra på och sånt? Och då sa hon en sak som kanske jag inte helt tänker på själv. Hon sa att men du är ju lite problemlös, lite klurig sån, när något går sönder, typ att men på något sätt ska man kunna fixa till det. Men sen kom lite fram att hon är också själv problemlösare, så att ja, vi kanske kompletterar varandra där. Det är ju jättebra att vara problemlösare. Ja, jag har inte tänkt på det innan, men ja. Kanske något gåva som jag får utveckla lite mer. Jag kan tycka det är roligt att hitta på roliga saker att göra. Ja, vad kul. Ja, men roliga saker man gör på en familjegudstjänst eller på ett kalas, eller vi har ett kalas i helgen. Och då hade vi roliga lekar. Det tycker jag är roligt att hitta på. Ja, kul, jättekul. Och så tycker jag det är ganska roligt och kan tycka att jag är lite bra på det i alla fall, att förklara Bibeln. Så ja, men det stämmer. Förstår vad den säger. Det stämmer. Så någonting kanske jag är bra på ändå. Absolut. Ja. Och det är ni säkert ni alla. Ni har alla fått någonting som ni är väldigt bra på. Något som någon är bra på idag just är att fylla år också. Att fylla år? Ja, det är också en bra talang. Vet ni vad? Jag har läst en undersökning en gång att det är väldigt hälsosamt att fylla år. Det är nämligen så här att de som fyller flest gånger, de lever längst. Så det är så. Himmelskåren världen.
Ja. Det var helt underbart. Alltså att varken död eller liv, ingenting kan skilja oss från Guds kärlek. Att han, tänk att han älskar dig så mycket, du känner. Han älskar mig så mycket, han älskar dig så mycket. Ja, det är helt underbart. Jag tänkte att jag skulle, Jesus gillade att berätta berättelser. Så jag tänkte att jag skulle läsa en berättelse. Vill du höra? Mm, det vill jag. Den står i Matteus 25. Den är ganska lång, så ni får lyssna. Okej, okay. Står det så här. Det kommer bli som när en man skulle resa utomlands. Han kallade till sig sina tjänare och lämnade sin förmögenhet åt dem. En gav han 5 talenter. Vet du hur mycket 1 talent är? Nej. Är det någon som vet vad 1 talent är? Det var en som visste, men jag tänkte jag skulle... Ska jag berätta? Ja, det vill jag veta. Ja. Mm. 1 talent, det är ungefär som 6000 dagslöner för en arbetare. Alltså det är typ som 20 årslöner för en enkel arbetare. Om vi då säger att en arbetare får 250 000 om året. Det var ganska lågt räknat, så det är en enkel arbetare. Det blir alltså ungefär, på 20 år blir det ungefär 5 miljoner. Ja, det är mycket pengar. Så 1 talent är liksom inte bara en hundring vi pratar om. Utan det här är liksom 5 miljoner. Och den första står det här, han gav en 5 talenter. Det är typ 25 miljoner. En annan, 2. Vad är 5 gånger 2? 10. 10. En annan gav han alltså ungefär 10 miljoner. Och en tredje, bara 5 miljoner. Var en efter hans förmåga, sen gick hans, gav han sig iväg. Den som hade fått 5 talenter gick genast och satte dem i omlopp och tjänade 5 till. Den som hade fått 2 talenter tjänar på samma sätt 2 till. Men den som fått 1 gick och grävde ner den i marken och gömde sin herres pengar. En lång tid därefter kom tjänarens herre och krävde redovisning av dem. Den som hade fått 5 talenter kom då och lämnade fram 5 talenter till och sa: Herre, 5 talenter överlämnar du åt mig. Nu har jag tjänat 5 till. Hans herre sa till honom: Bra! Du gode och trogne tjänare. Du var trogen i det lilla. I det som var 25 miljoner. Det lilla. Jag ska sätta dig över mycket. Gå in i din herres glädje. Så kom den som hade fått 2 talenter fram och sa: Herre, 2 talenter överlämnar du åt mig. Här är 2 som jag har tjänat. Hans herre sa till honom: Bra! Du gode och trogne tjänare, du har trogen i det lilla. Dina 10 miljoner, det lilla. Jag ska sätta dig över mycket. Gå in i din herres glädje. Och så kom den som hade fått 1 talent fram. Han sa: Herre, jag vet att du är en hård man som skördar där du inte har sått och samlar in där du inte har strött ut. Av fruktan för dig gick jag och gömde din talent i jorden. Här har du det som är ditt. Hans herre svarade honom: Du onde och late tjänare, du visste att jag skördar där jag inte har sått och samlar in där jag inte har strött ut. Då borde du satt in mina pengar i en bank, så att jag hade fått igen det som är mitt med ränta när jag kom. Ta ifrån honom talenten och ge den åt honom som har 10 talenter. Till var en som har ska få, och det är överflöd, och den som inget har, från honom ska tas också det han har. Kasta ut den odygliga tjänaren i mörkret här utanför. Där ska han gråta och skära tänder. Den du. Mm. Får du förklara, Kristina? Tycker du jag ska förklara? Vad menar du med alltså, det? Alla får vi ju gåvor och talanger av Gud. Alla får vi någonting av Gud som han vill att vi ska göra någonting med. Precis som de här de fick. De fick talenter. Så har alla människor fått någonting att göra någonting med. Att förvalta. Gåvor och talanger. Och han vill att vi ska använda det. Inte att vi ska gräva ner det. Men det,
annorlunda sent. Ja, jag behöver lite mer. Du vet till att pusslet vi la i... just det. Innan gudstjänsten. Skulle vi kunna få fram det? Ja, kan vi få fram den? Titta. Det kommer någon med den. Perfekt. Alla barn, kom och sätt er framme så ni ser lite. Sitt på stolarna och sitt på golvet. Sätt er ner. Sitt ner barn. Vi ska vinkla upp det. Det här har ni byggt. Alla som åtminstone kom med något sån här i tid fick minst en bit att bygga på det här pusslet. Vad liknar det för någonting? Ser ni? Natur och djur. Afrika, savann. Och en zebra. Och en zebra, där är zebran. Men det saknas pusselbitar. Den är inte hel. Är det? Har alla lagt sin pusselbit? Alltså alla har ju fått pusselbit som när man kom in. Är det? Vem är det som inte lagt? Albin, har du inte lagt? Jo. Har inte Maria som klipper håret lagt pusselbit? Alltså, men kan de som inte har lagt pusselbitar kan? Vad ska jag? Kan de komma fram? Kan vi inte ha någon mötesvärd eller någon annan som hjälper till att hålla? Jag tyckte det var jobbigt att hålla. Vi ser om vi får kunna få rätt på savannen. Så. Så ja. Titta. Aha! Ni har inte lagt. Okej. Okay. Men kan jag fråga varför ni har inte lagt? Johanna. Alltså, min var ju så fin och alltså, det är ju barn här och kan jag sno på fingrarna så jag vill inte att den ska bli förstörd. Ska jag tappa sitt värde eller någonting? Sno på fingrarna? Okej. Okay. Ja, alltså ibland är det ju så att vi kan vara rädda för att vi ska göra fel så vi vågar inte. Vi vågar inte prova. Vi kan tänka att men tänk om jag gör bort mig. Tänk om det blir tokigt. Tänk om jag förstör någonting. Och så vågar man inte. Man vågar inte riktigt prova. Om man inte vågar prova, då kommer man aldrig bli bra på det som man ska vara bra på. Det är okej att det blir fel ibland. Ingen är expert från början. Inte ens Elin är expert från början. Och ibland så är det faktiskt också så att man kan bli sårad av andra. Men för den sakens skull, göm inte det som du har. Göm inte det som du har fått. Det som du är duktig på. Göm inte dina gåvor. För att saken är den att det som har ett värde, det tappar ju sitt värde om man inte använder det. En pusselbit har ju inget värde i sig själv. Så använd det du har fått till större syfte. Anna, du har inte lagt hela. Varför har du inte lagt det? Först, Johanna får gärna lägga sin bit, ja. Tycker jag. Se om den passar.
Kolla! Ja. Anna, varför har du inte lagt din bit alltså? Ja, jag fick ju en pusselbit. Och alla barnen och Lexis fick 4 bitar. Lexis. Jag tycker det är orättvist. Och sen, där är en giraffrumpa. Vad ska jag med den till? Ja. Alltså hur ofta jämför vi inte oss med andra? Vi tycker det är orättvist att någon annan är så duktig på det där som inte jag är så duktig på. Jag kan inte så mycket som den där personen. Det jag har fått, alltså, vad tjänar det till? Det är helt värdelöst. Som en giraffrumpa, tyckte Anna. Men saken är ju den, att det är inte alls sant att det du har fått är värdelöst. För att utan dig, utan din pusselbit, så saknas ju någonting i det stora pusslet. Så även om du jämför dig med andra och tycker liksom att andra är mycket bättre, så har du någonting viktigt att bidra med som Gud har gett till dig som ingen annan har fått. Så därför, Anna, tycker jag faktiskt att du ska lägga din bit, för den är mer värdefull än du kan tro. Marcus. Tjena, tjena. Du har inte lagt din bit heller. Nej. Alltså jag har så mycket idag. Jag har liksom haft fyllt upp här. Jag har tvungen att komma ner från Facebook. Och, du vet, byta upp mig i appellin. Och posta tänderna. Du är där i kyrkan alltså. Nej, jag körde hem igen. Och så var det en snigel som gick över väg. Så var det tvungen att stanna. Och så. Det är mycket. Det är mycket. Alltså ibland kan vi vara så upptagna med allt möjligt i livet så att vi glömmer de viktiga sakerna. Det kan vara Snapchat eller att hemmet måste vara städat, jättestädat alltid. Eller det kan vara jagandet efter pengar eller efter att se så bra ut som möjligt. Inget ont om Snapchat eller att ha ett städat hem eller att tjäna pengar eller att se bra ut. Men när det får ha liksom, det är det som driver oss i livet, då är någonting fel, för då missar vi det viktiga. Då har vi fel fokus och vi glömmer lätt bort uppdraget som Gud har gett oss. Att använda de gåvorna Gud har gett oss för att visa på Guds glädje, Guds kärlek och Guds frihet. Så, Marcus, du fick ett uppdrag idag. Lägg pusselbitarna. Ja, men jag vet inte vad de är. Jag tror att de är lite oerhört. Jag vill hålla den här. Att göra det. Och när vi använder
det vi är skapade till, de gåvor vi har fått. Först då kan vi hitta sann tillfredsställelse. Inte när vi bara vill ta emot, utan när vi får vara med och bidra. Det är då vi kan hitta sann tillfredsställelse. Så Maria, testa att vara med och bidra. Kolla! När ni fick er pusselbit, visste ni då hur det skulle se ut? Nej, det är det du visste. Du hade sett innan. Men det är det man inte riktigt vet i livet. Hur den stora bilden ser ut. Men du och jag, alla barn, ni har en jätteviktig del att spela i livet. Och använd det ni har fått, det ni är bra på. De gåvor ni har fått, använd dem. Det kommer att vara helt kanon för er själva och alla andra. Det var väldigt bra förklarat, Christian. Nu fattar jag allt. Vad bra. Mycket bra.